bagagen, nu får vi upp den. Se det, ja. Andreas! Ta handskarna som ligger bakom dig och kliv in i målet. Nu välkomnar vi ut de resterande spelarna på plan. Nummer 19, Gustav Engvall! Nummer 16, Mikael Boman! Och han går på, Andreas taggar ut och han passar tillbaka till Gustav. Ja, mål! Än en gång är det Gustav som är först ut. Han går framåt lite långsamt den här gången. Lite tveksammare. Pontus tittar. Och vilket mål, men fortfarande. Där bestämmer sig Gustav Engvall som går fram. Han går framåt. Passar det bort till Mikkelsson. Går framåt. Och det driver. Oh, vilken räddning av Fanny. Så nu får ta emot priset. De årets fans.